Vätska i först, det vill du alltid ha. Så ja. Tänk allemansrätten ändå. Jag tror inte jag har fiskat en enda gång i mitt liv utan att jag har nyttjat den väldigt aktivt när jag traskat genom åkrar eller genom skog eller annan privat mark för att komma dit där jag vill fiska. Jag som älskar att fiska från land inte minst. Siktar ungefär samma ställe igen. Och precis som här idag när vi satt oss ner och feedermetat så tänkte vi lite extra på att det är allemansrättens dag och passa på att nyttja den, inte minst i samband med fiske. Det är spännande att se vad det är nu då. Helt okej, brax.